idag ska jag faktiskt visa er hur jag gör ett spel. Det är inte, du kan inte göra ett online-spel direkt. Men om du vill göra, det här spelet är gratis och jag var bara på en liten skola i 2 timmar med min kompis. Och så visade de det här och jag kan bara inte få tillräckligt av det. Så det vi börjar är att gå in på det du söker på Twitter, det är Scratch med slag 2.0 med download. Ladda ner det, kommer du få den här. Men om du har Mac så eller Linux så kommer det upp så. Vi borde starta utan tid. Så, kör nu. Som sagt, jag sa att det här, du kan inte göra multiplayer. Så jag får att nu ska vi välja en bra början. Vi kan bara ta snabba. Där. Perfekt. Nu ska vi faktiskt gå in på tipsen. Pingpong. Så vi kör. Vi ska välja en kund. Det vet vi. Nu ser ni här. Nu sprite. Då ska vi trycka på den här. Och där får vi välja upp till så att vi gör som boll. Samtidigt. Nu. Ja, tillsammans med den lite. Okej, då går vi till nästa steg. Och jag vill bara se om det är för högt. Nu ser när han säger ta in den. Lägg in den. Uppdateringen och framhållen. Ja, jag kanske kommer göra. Skriv kommentarerna vill att jag ska göra mer. Så, tycker man. Då blir man funka. Men. Och jag trycker på den så. Den rör sig inte. Nej. Överallt. Nu säger den att du ska lägga precis, ser du? Så vi sa. Men jag håller på svenska, du kan också ändra det här och sen hålla ner på svenska. Den håller på engelska. Men vi tar studsar vid kanten. Kontroll för alltid. Och sen ner. Okej. Point direction. Peka 45. Det är inte som att bygga men när man vet inte. Och så ska man förklara där. Så man vet funkar. Ja, okej, jag ändrar det. Nej, till 25-15. Då går vi över till den viktigaste delen. Din paddel. Och så vet jag inte fler som har möjlighet till hack. Det här är en paddel. Man använder det som vanligt. Så jag tittar på New Spirit igen. Och så borde paddeln finnas lite här. Där. Så. Så har vi paddeln en gång. Så det är samma sak som är där. Den här är programmerad. På bollen. Vi har inte programmerat något på den här. Så jag kommer också lägga till så. Och ja. Och till hit. Och nu ser jag att den är gjort något. Då ska vi ta det. Den. Och den. Perfekt. Och titta. Ja, men varför studsar den tillbaka men den följer upp där? Ja, jag svarar exakt på den frågan. Det är för att vi har inte programmerat in riktigt än. Hur? Om den studsar på det. Ja, ni förstår. Så det ska vi göra. Ta den. Forever. Som är för alltid. If. Om. Och så är det känna av. Och när rör padden
Vänta, va? Paddel. Oj. Vi fick göra det. Det skulle visst inte vara här. Det var visst det bollen skulle vara nu. Jag kommer bara göra in den här på allt. Och så är det paddel. Vänd. 180. Så lägger vi in den där. En sekund. Vi kan såklart ändra den. Okej. Sen vi ska testa det. Så. Titta. Titta. Vad går vi så åker den uppåt. Nej. Ja, som ni ser. Och nu vill vi kanske ha ett ljud med. Den är lite igen. Ja, det blir bra. Jag trycker på ljud. Sound. Jag tänker välja här på. Ska jag försöka se om jag har det då? Jag tror vi tar på faktiskt. Watermarket. Det heter Watermarket. Nu låter den här. Oj. Men vi tar. Ja, den blir. Gå. Det var perfekta. Ja, då tar vi det. Vattenbro. Och rör om. Nu går vi på skrift igen. Ljud. Spela ljudet. Nej. Va? Vänta. Tar vi där. Ja, varje gång vi nuddar bollen. Så nu ser jag. Det är som du säger. Nu kommer det lite mer avancerat. Så nu ska vi trycka på den här. Han målar där. Men vi har ju en sån fantastisk. Okej, nu går vi tillbaka på bollen. Okej, han gör ny här. Eller? Ja. Och den. Och if där. Så vad igen. Så. Och nu ska vi se vad han vill till mer. Det ser jobbigt att vänta.
Stoppa. Okej. Stoppa. Tror jag måste ja. Vad är det? Change color. Vi kan väl göra det då. Så vi gör det då. Ja, jag kommer göra det. Ja. Ljud här. Nej. Sen. Och ändra. Gå till och sen här 20 och där ser den 150 150 och så lägger vi den ovanför den här ska den vara av skapa nu vad så kommer det upp en här. Vi flyttar den hit. Och så får jag till. Och så det var. Varför skulle jag trycka den där? Nu ser jag om det där. Så. Det där. Och. Okej, vad var det med? Jag vill inte ha och så säger de att den ska change score was nice. Okej. Jag visar laddat upp den då. Nej, jag tänker inte göra det. Jag ska spela. Ja. Där fick jag ett minuspoäng. Men det är lite till. Det brukar inte hända. Nej! Men det finns ett trick där med hunden. Det är så bra. Nu vill man ju säkert spara upp arkiv. Spara som. Spara som. Okej, jag lägger dem såklart på. Jag sätter den till. Trollolololol. Jag gör redan ett spel så jag vill inte förstöra det. Så är den där. Jajamensan. Trollolololol. Och så kan vi stänga ner den. Och så kan vi öppna upp trollolololol. Och oj, här är ju allt. Så, men vad bra. Men nu är jag så snäll så jag tänker faktiskt lägga upp det så ni kan spela det.
Begin, next. Okej. Tralalal. Stort så. Ja, det var allt för idag. Så ses nästa gång.